Min uppgift här i början är att rama in det här och varför vi gör det här och på vilket sätt det, varför Riksutställningar står som avsändare till det här. Och då börjar jag med att ta två delar i vårt regleringsbrev. Dels har vi idag då det officiella samtidskonstuppdraget, det som tidigare fanns på Moderna Museet. Vi vill ha på Riksutställningar att utveckla en infrastruktur för samtidskonst i hela Sverige. Och så här blir det uppdraget just nu då, att vi från vår samtidskonststrategi ska verka för samtidskonstens utveckling och spridning i landet. Och det är inte så att vi har en mission, det är fortfarande uppdraget. Vi hade ett seminarium på engelska förra veckan, så det stod en mission istället för uppdrag. Det är inte vår mission, utan det är en annan del av vårt uppdrag, och det är riktat mot utställningssektorn då. Att vi samverkar med museer och andra utställningsaktörer och ska utarbeta formen för ett ökat samverkan som rör utåtriktat och pedagogiskt arbete. Och att det ska vara inriktat på utveckling av utställningsområdet genom olika typer av omvärldsanalyser. Och det här är då vägen som vi har att vandra som myndighet. Men vi tycker ju också att det är viktigt för oss som myndighet att ibland kliva av vägen och titta vad som försiggår i dikena och vad händer på ängen och vad händer i skogen liksom, och börja liksom hela tiden ha en kontakt in mot det som är vägen, de här uppdragen, men ändå liksom, och det här är ett sätt för oss att fundera på utifrån de här uppdragen hur kan vi bygga liksom ett mer hållbart samhälle, hur kan de delar som anges ett vårt uppdrag, hur kan de samverka på det och fundera mycket över. Och när man gör våra analyser på olika sätt så tittar vi inte på, vi tittar inte bara på vad som händer i utställningssektorn eller vad som händer i på museer i USA eller vad man nu ska titta någonstans, Kina eller de som bygger mest museer i världen just nu. Utan man tittar även i andra sektorer, och en sån man kan titta på det är till exempel vår demografi i Sverige, hur det ser ut, var bor vi framöver? Jag bor i allt högre grad i städer liksom. Och här ser man glesbygden i den översta kurvan, den blå liksom, hur den har utvecklats sedan 1970. Och korset här är 2012 liksom. Och den under är förortskommuner, den gröna är storstäder. Vi ser liksom att människor flyttar till städerna, och det skapar ju i sig problem. Och vi vet ju alla att det finns problem med bostadsbyggande, inte minst i Stockholm där vi befinner oss nu. Och hur kan fler bidra till att, inte bara att det byggs liksom, att bygga krävs egentligen bara pengar och planering, men att det byggs på ett hållbart sätt. Så några tankar som man då väldigt tidigt kan ha liksom, det är att ja, vi behöver bygga bostäder istället. Så är det. Och angränsande utrymmen som man befinner sig i. Men de här bostäderna behöver också stödja ett interkulturellt samhälle. Det måste alltså vara socialt motståndskraftigt, resilient. Det behöver vara ekologiskt uthålligt. Det behöver vara billigt. Jag skriver på engelska, jag skriver affordable. Alltså man behöver ha råd att bo i de här bostäderna också framöver. Vi spenderar 85% av vår tid inomhus. Hur mycket tid lägger vi på den inre delen av boendet? Hur mycket kraft lägger vi på den yttre delen av boendet? Och någonstans så tror jag att man måste försöka hitta nya metoder och lösningar för det här. Och det är det här projektet har handlat om från början. Från början, det är ett projekt som vi har med finansiering från Tillväxtverket och faktiskt Region Gotland i EU. Vi befinner oss sedan några år tillbaka som myndighet på, i Visby på Gotland. Och tanken har varit där vi hade ett projekt förra året som då heter Kreativ Inkubator. Som handlar om att kan man bygga upp en typ av inkubator, en provmiljö för sådana här tvärdisciplinära möten. Och det skulle kunna ligga ansluten till en inkubator som finns då på Gotland. Där man utvecklar nya metoder för samhällsbyggande. Jag upplever i alla fall när jag tittar på rätt många projekt där man försöker jobba med, vad ska jag säga, andra värden i samhällsbyggandet, att det ofta blir parallella processer. Konstnärerna kommer in och jobbar i sin process, och det blir oftast utifrån en utsmyckande roll.
arkitekterna och samhällsbyggarna jobbar kvar i sin roll. Det blir inte så mycket möten när man frågar varandra vad man har att lära av varandra. Jag hoppar över de här bilderna över kort. Tycker jag. Så några frågor då liksom, som vi vill komma till rot med nu när den här förlängd eller utökade förstudien som vi gör just nu med de här tre seminarierna. Och vi dokumenterar dem så lägger vi upp dem på YouTube sen. Sanna hade sett det första från Visby förra veckan då, så det finns tillgängligt. Och det handlar ju liksom, hur ser det här gränssnittet ut? Det är lätt att säga att man ska mötas tvärdisciplinärt, men hur gör man? Hur gör man det så att inte någon äger utrymmet? Hur gör man det så att det blir liksom jämlikt? Hur ser sådana processer, hur ser platser ut man möts? Vilka metoder använder man så att det här liksom blir på ett bra sätt? Finns det utrymme för öppna processer? Måste det alltid finnas en beställning? Måste det alltid finnas en plan, en beskrivning? Finns det utrymme för att jobba med öppna processer i det här? Vad betyder autorismen för processen? Väldigt mycket när det gäller samhällsbyggande idag kan man uppleva handlar just om att det ska vara en väldigt tydlig avsändare. En Sahadid eller någon annan liksom som står. Vad betyder den autorismen för sådana här processer? Står den i vägen eller en förutsättning? Eller är det någonting man också får jobba med? Man bygger väldigt mycket sina egna varumärken idag. En annan fråga som rör vårt uppdrag är det möjligt att se utvecklingen av staden som en del av ett stadsmuseums kärnverksamhet idag? Att jobba i tiden. Väldigt många museer försöker jobba utifrån ord som relevans och att vara angelägna idag. Vad innebär det om man jobbar med staden som sitt område som ett stadsmuseum gör? Jag vet att Göteborgs stadsmuseum funderar jättemycket på de här frågorna. Att befinna sig i hela stadsrummet, inte bara i sin byggnad. Och vad innebär det då för att forma livet i staden? Och vad kan konsten då bidra med i sådana här processer som inte bara handlar om dekoration, inspiration, social inspiration, alltså själva konstverket i sig? För det är ett liv som pågår hela tiden och som konsten sköter alldeles utmärkt. Men det finns ju andra värden att titta fram utifrån konsten också. Så där stannar jag. Om just existerar i det här. Då kan jag fortsätta och fylla på. Och jag ser att de texter du fick med dig igår, de har inte lagt in. Jag hoppas att ni är duktiga på engelska allihopa. För att så här gör vi. Jag heter alltså Anna Härlika. Jag är civilingenjör med inriktning mot värdering. Har jag aldrig jobbat med. Jag har bara jobbat med utvecklingsprocesser, smarta hem, framtidsstudier. Vad det vara månde, och för ett antal år, över 10 år sedan nu, så dök jag in i designprocessen mycket mer och frågade varför vi inte använder den i utvecklingen av vår byggda miljö. Och har drivit ett antal sommardesignkontor som är Svids koncept som Stiftelsen Svensk Industridesign, där man har en sommarskola egentligen. Där gav jag mig på det här med den byggda miljön första gången 2006. Och då sa Svid att nej, vi håller inte på med sånt. Vi håller på med glas och prylar. Liksom. Det där är för stort, det är arkitekternas område. Men det visar sig att det är ju inte det, och här är vi idag. Vi har en mycket större diskussion kring det här med hur vi kan samverka över gränser. Samverkansprojektet som Jonas kommer att berätta om snart handlar ju om hur man ska kunna samverka. Men projektet som Göran berättade om, som du sa förra året, det är faktiskt 2 år sedan, tiden går ju fort när man har kul, handlar om att just skapa den här kreativa inkubatorn. Och det handlar ju också om det som vi försöker utveckla vidare här nu i det här projektet, liksom nosa på i alla fall, det är hur kan vi skapa de här explorativa, innovativa miljöerna som är gränsöverskridande? För att en sak som vi inte gör i arbetet med den offentliga miljön, det är att experimentera. Jag var så besviken när jag gick min forskarutbildning på KTH, för att mina kompisar byggde laserelektronmikroskop och sen var de färdiga doktorer. Och jag skulle sitta och hålla på med statistik över felanmälan. Hur kul var det? Liksom? Det fanns inget utrymme för att testa och experimentera. Och det vi gör här är att vi skapar idéer och visioner, som bygger vi i skala 1-1. Och gick det fel? Ja, då gick det fel. För vi är lite långt ifrån brukaren, skulle jag vilja påstå.
Men frågan är hur vi ska göra. Behöver vi nya affärsmodeller? Arkitekterna har haft sina affärsmodell i 200-400 år. Ska ni kanske tänka om nu? Och hur kan vi egentligen, precis som Göran säger, integrera det här så att vi inte går i de parallella spåren? Hur arbetar vi tvärdisciplinärt? För tesen här på något sätt är ju att om vi involverar konst, kultur, design, andra saker också i den här processen på ett smart sätt, då kan vi skapa hållbarhet. Vi kan skapa en annan funktion som är kopplad till människornas användning av de här områdena. Vi kan skapa värden, och värden handlar inte bara om ekonomi. Det handlar om sociala värden, det handlar om kulturella värden, hållbarhetsvärden. Och sen är också frågan, vi pratar så mycket om kulturella och kreativa näringar, men hur kan de här processerna bli en tydlig och synlig del i arbetet med regional och lokal utveckling? Idag ska vi inte alls prata om det här, så den tar vi bort och sen gör vi sådär. Idag så ska vi prata om... Vad hände där, Göran? Idag så ska vi prata om hur kultur, konst och design och arkitektur kan vara en del, hur det kan vara en hävstång för att utveckla bättre miljöer. Du fick ett mejl av mig igår. Om du plockar upp det så ska vi plocka upp frågeställningen också. De vi kommer ha här att föreläsa idag, det är till att börja med Jonas Olsson från Statens centrum för arkitektur och design. Det blev i rätt ordning. De kommer prata en del om samverkansprojektet. Glömde jag någonting här? Nej, det är bara, det heter Statens centrum för arkitektur och design, men vi försöker att implementera i folkmun ordet arkitektur och designcentrum för att det blir lite mindre högtravande. Jag brukar säga ARCDES, och det är då för lågtravande. Nej, det är lite internt. Om man inte vet vad vi gör så blir ARCDES väldigt svårt. Ja. Men vi kommer till den biten. Sen har vi Stella Dali och Andreas Eriksson som kommer att, nu får du hjälpa mig med titeln istället eftersom det försvann. Titeln på det vi tänker prata om är Konstnärlig avsnittning. Just det. Jag är väldigt spänd. Sen har vi Monica Joelsson Westlund från Sveriges arkitekter och utvecklingsansvariga som kommer att prata om arkitekturens roll i det här. Och slutligen har vi Marcus Lagerqvist som är sakpolitisk handläggare på riksdagen och hos Lena Olsson Vilju. Moderat kulturkommittén och kulturutskottet på riksdagen. Precis, som kommer reflektera kring kulturella och kreativa näringar som vi är insmetade i, så det bara rasslar om det. Efter det, ni får en kvart var, så tar vi nytt fika. Ni som har en kaffekopp håller i den eftersom vi har diskmaskinslogistik att ta hänsyn till. Ni får använda samma kopp, men det går mera kaffe och ni som inte har kaffe passa på att ta det. Efter den lilla pausen så sammanfattar vi vad som skiljer sig och vad man liksom kan enas kring i de här olika presentationerna. Sen kommer vi släppa er lösa på fyra frågeställningar som jag återkommer till. Men vi börjar väl. Din kvart börjar nu strax, alldeles. Varsågod. Ja, okej, vi kör då.